Idag ska vi filma vår näst mest förfrågade video. Och det är alla våra sälla koppervideo. Ja. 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 Ja, ja. Okej. Det var mer än ett år sedan vi filmade nu och vi har mycket fler nu. Ja, det har vi. Ja. Vi kommer visa så att vi visar en sele och ett koppel tillsammans. Men det betyder inte att vi alltid har det kopplet till den selen. Utan till typ alla våra selar så har vi flera olika koppel. Men för att vi liksom visar ett koppel och en sel tillsammans som passar ihop. Men ja. Ja. Det behöver inte alltid vara så att vi har det så. Nej. Och vi kommer göra så, jag har lite fler så jag kommer visa två och hon visar ett. Så visar jag två och så ett och sådär. Ja. Så jag börjar. Många av de här selarna kommer ju, eller har ju varit sida så det blir lite, men det tar vi sen. Den första selen jag ska visa är en sele som är storlek S, fast med lite längre rygg än storlek S. Det är Teddys sele och den är från Nylunds selar. Den är ugglor och blått glitter och ja. Teddy, den här passar jättebra på Teddy i storlek och sånt. Och sen har jag ett koppel här som är flätat från Krokusens koppel. Det är blått och silver, ljusblått. Och det är 3 meter. Mm. Och som sagt så, jag har ju liksom inte alltid det här kopplet till den här selen, men nu visar vi det så. Sen Teddys andra sele som är samma storlek, också från Nylunds selar, jag beställde dem samtidigt. Den är grön med nyckelpigor och rosa spännen och sånt. Och den passar inte bra på Teddy för det är verkligen Teddys exakta storlek typ. Den är jättefin. Sen har jag ett koppel här också, det här kopplet brukar jag typ aldrig använda, men jag satte ihop det med den här nu. Det är 3,5 meter, det är mitt första runda koppel. Vad heter det? Första paracordkoppel. Mm. Så det är väldigt gammalt och sönder på jättemånga ställen. Så därför brukar jag inte använda det. Men ja. Sen är det här Alice tävlingssele. Den har så här, vad heter det? Ankare. Och rosa glitter och rosa spännen. Och sen ett rosa, ja, två nyanser av rosa koppel. Och kopplet är från Krokusens koppel. Och selen är från Tallbacken. Tallbacken, ja. Och sen har Simba... Du ska bara visa dig. Ja, oh, just det. Ja, den där selen som hon visar var storlek M och kopplet 3 meter. Ja, oh, just det. Vi har så här, om ni tittar på vår förra selarkoppel så visste ju typ jag allt. Men nu ja. Har vi så här, jag har hjälpt henne att gå igenom före allt var sakerna är från sånt. Jag ska försöka. Sen den här, den var Silas tävlingssele. Och det är typ min favoritsele av alla. Den är Englands flagga och rött glitter och den är så snygg. Den är från Speed Rabbit och ja, storlek M. Och sen till den så använder jag det här kopplet. Det är rött och det är 3 meter och det är från mig. Jag har ingen koppeltillverkning men jag har gjort lite koppel ändå. Och det är sönder, som ni kanske ser. Det här kopplet brukar jag använda till ganska många av mina selar. Men det är helt av nu, det syns inte här, men så jag kan inte använda det längre. Och den här brukar Teddy ha på tävlingar. Jag kanske ska övergå till den där som jag nyss visade med ugglor. Men den här har han i alla fall alltid haft i mer än ett år. Och den är från Speed Rabbit. Det är nyckelpigor och blått glitter och storlek M. Och den är lite sönder på magbandet, eller ganska mycket. Men det stör liksom inte för att det är på magbandet, så det syns inte. Och sen har jag ett koppel som det har varit 4 meter men Silas har bytt av några gånger så jag har behövt se om det. Så nu är det väl typ bara lite mer än 3 meter. Och det är ljusblått och från Speed Rabbit. Mm. Ja. Det här är Simbas tävlingssele och den är typ samma som Alice fast den är blå istället för rosa. Och det är ankare och sen är det blått glitter och blåa spännen. Och den är storlek M från Tallbacken. Sen har han ett blått koppel och båda har såna här, vad heter det, pärlor där, oj. Ja. Och det är 3,5 meter från Krokusens koppel. Ja, ja. Ja, ja. Förresten lite så här, vi glömde bort att säga det i början, hon har också sån här när hon är inte med. Men den här har jag koppel och den här har jag selar. Jag har inte det nu för nu har jag sett ihop dem så här, två och två då, men... Ja, vi båda har sån här som vi förvarar dem i. Gör samma färger, men de är hemma. Det här är Elise tävlingssele. Den är från Tallbacken selar och koppel. Den är Englands flagga, fast här med rosa mönster, eller vad man ska säga. Rosa, ja. Och så, oj, så har den rosa glitter. Och sen så har jag ett koppel som är 3,5 meter, tror jag. Eller 3,
jag kommer inte ihåg, från Tallbackens också. Och det är rosa och rött. Det syns typ inte, ser ut som det är två nyanser av rosa, men det är rosa och rött. Men jag brukar oftast använda ett annat koppel, men ibland använder jag det här. Så det här brukar då Elise ha på tävlingar. Sen har jag den här selen, det är Elise. Den är från Tallbackens selar och koppel. Den är lite röd och så har den så här cupcakes som ni ser. Den är storlek M och ja, den brukar Elise använda. Och sen har jag ett koppel som är 3,5 meter från Shellingtons koppel. Det här är mitt första fletade koppel. Jag köpte det när vi var och tittade på SM. Ja. Och det är vitt, nej det är inte vitt, det är silver och svart. Och det här svarta, eller det här fletade kopplet brukar jag använda typ alla mina selar. För att det passar ju till allt. Ja. Sen har jag selar som typ båda brukar använda. Och det är typ, alltså, rött glitter. Och sen är det så här Englands flagga. Och den är från Nylunds selar och koppel. Och sen det här är ett blått koppel som är typ 3,5. Och det har Malin gjort. Det har Malin gjort. Och hon vann den där selen på en tävling. Vad sa du? Att jag vann den på en tävling. Ja. Ja. Sen har jag den här. Den är orange. Den har morötter på sig. Och det här är nog min mest använda sele. Det är Teddys sele. Och det är liksom den selen han passar bäst i. Alltså inte utseende. Fast den är fin på honom också. Men liksom han går finast i den här. Eller då kanske ni undrar varför jag inte har den på tävlingen. Men Anji tycker bäst om den här i alla fall. Han kan hoppa jättebra med andra också. Men den här är bäst. Den är storlek M, så den är lite för stor, men på något sätt så spidrarbitselar passar på honom ändå. Den är inte alls så mycket för stor, det är bara ryggen som är lite för stor. Alltså, spidrarbitselar, det är typ de enda som funkar jättebra på Teddy. Ni ser, den är väldigt sliten här. Och det är inte för att han har bit, utan det är för att den används så mycket. Och till den har jag det här kopplet, det är 3 meter från spidrarbit. Det är orange och ja. Sen har jag den här selen som det är Teddys nu, sen typ nästan ett år tillbaka. Det var Silas från början. Men det är Superman då och den är storlek M från Speed Rabbit. Ja. Och till den så använde jag förut det här kopplet. Det är blått och rött. Men Silas bytte av det jättemånga gånger. Så nu är det jättekort. Det var 3 meter från början. Så jag använder inte det här. Och det har inte ens någon haken infört. Ja. Men förut använde jag det här. Nu brukar jag använda typ rött och blått och sånt. Sen har jag den här selen som Simba brukar använda oftast. Och den är orange med typ silvriga dödskallar och orangea spännen. Och den är i storlek M från Tallbackens. Och sen är det här ett flätat koppel. Jag var koppel, ja ni ser det men ja. Det är från Shellingtons koppel och det är 3 meter. Eller? 3,5? Jag vet inte. Ja, något sånt. Sen har jag den här selen, den är från Tallbackens selar, den har blåa svampar som ni ser, oj, så. Och den är storlek M och det var Silas sele, en typ den använder han jätteofta. Och till den brukar han använda det här kopplet, det är lite mer än 3 meter, blått, och det har jag sytt. Sen den här selen, det är en bogsele från Speed Rabbit. Den är blå med giraffer och den brukar Silas använda. Och jag kan inte använda den nu för de andra två kan inte ha bogsele. Elise kan typ ha men inte så bra. Och sen har jag ett sånt här koppel som är 5,3 meter kanske. Det är ett så här långt koppel som jag brukar ha ibland när jag känner för att ha långt koppel. Så det bara har jag till vilken sele som helst typ. Och det har jag tagit som pris på en tävling. Sen har jag den här och den brukar Alice ha. Och det är med ugglor och sen är det rosa och har rosa spännen. Och den är från Tallbackens. Sen har jag ett rosa koppel som är typ 3,5. Och det är från henne. Ja. Mm. Och den här är typ storlek M. Ja. Typ den här. Ja. Sen har jag den här selen. Den har zebramönster och är typ neongrön. Och den brukar Silas använda. För den är ju en bogsele då, så som sagt så kan typ inte de andra använda den. Ja, den är storlek M från Speed Rabbit. Och till den så brukar jag använda det här kopplet. Det är grönt, 4 meter. Och det är från Speed Rabbit. Men Silas är lite av det, så ja, jag kan inte använda det. Men jag kan ju se ihop det. Sen har jag den här selen. Det är Elise sele. Den är lila och har lite prickar på sig och sånt. Och den är från Saras selar. Och ja, den är storlek M. Och till den brukar jag använda det här kopplet. Det är lite mer än 3 meter. Det är typ lila, grått och vitt.
Och det är från mig. Jag har alltså suttit. Sen är den här sälen och den liknar väldigt mycket på den som Malin visar upp, som ni kan se. Det är liksom samma mönster. Ja, det är olika färger. Och det här är Alice. Och den är från Tallbacken. Och den lilla spännen och den i storlek M. Och sen har jag det här kopplet och det är 3,5 meter från Malin. Eller hon då. Ja, hon då. Sen har jag den här sälen. Det är gul Batman som ni ser. Oj. Ingen fokus typ, men ja, det är gul Batman i alla fall. Och oj. Den är från Nylund selar, den är storlek M. Och den här brukar Silas använda, men ja, han använder den ju inte nu. Eller, ja, ni fattar, nu blev det konstigt. Och så jag använder den här så mycket nu. Och den här är, eller till den hade jag det här gula kopplet, 3 meter från mig. Sen har jag den här selen. Den är röd med nyckelpigor och den har jag vunnit på en tävling en gång. Och det var Tente som vann den, men det är Elise som brukar använda den för hon passar bäst i den. Och ja, den är från Nylund selar. Och här, eller till den, eller jag brukar använda det här kopplet, men ja, det är i alla fall ett rött koppel som är typ så här löst tvinnat. Det är från Furuhågården här. Och det är 3 meter. Sen har jag den här selen med Batman. Och den brukar jag ha till Simba. Men förut så hade jag alltid på selen. Så här i transportburen. Så ni ser att han har biter den. Ja, så jag använder den typ aldrig. Det var ju när hon var nybörjare. Så ja. Och den har gula spännen. Eller, ja. Och den är i storlek M. Och sen har jag det här kopplet. Och jag tror det är 3,5 meter. Nej, det är 4 meter. Ja. Och sen det här kopplet som är 4 meter och båda från Speed Rabbit. Sen har jag den här selen. Den är från Nylund selar. Jag har vunnit den på en tävling. Det är en H-sele. Den har lite rosa och sen typ så här, vad är det? Typ så här, ja, ni ser typ mandarin och vad det nu är. Och sen har jag, eller ja, den här selen pratar vi färdigt om först. Den är storlek M, men Teddy och Elise kan absolut inte ha H-sele. Elise är, den passar i storlek på henne, men hon är så stark så när hon drar och har H-sela så åker de liksom ut så här, eller så här magbandet åker, ja, det åker typ ner till bakbenen, jag vet inte vad hon gör. Det går absolut inte att ha H-sela på henne, och Teddy är den för stor och han kan inte heller ha H-sela. Men Silas kunde använda den, men ja, så nu har jag ingen som kan använda den. Och sen till den så, eller jag brukar inte använda det här kopplet, men sen har jag ett koppel som är mörkrosa typ, löstvinnat 3 meter från Furuhågården. Sen har jag den här, en H-sele från Nylund selar som jag också har vunnit på en tävling. Den är storlek M och den kan jag inte heller använda på någon nu för det är ju en H-sele då. Silas kunde ha den, men alltså den här är så fin på Elise. Ja, jag önskar så att man kanske kan göra den till en bröstsele på något sätt. Jag vet inte, för den är så himla fin på henne så hon passar så i den. Och sen har jag ett koppel då som är mörkrosa 3 meter från mig. Sen har jag en sele med stjärnor på. Och den brukar Simba ha. Som ni ser så är båda, alltså både kopplet och selen väldigt smutsigt. Men jag har haft det så länge och inte tvättade. Så ja. Och den gröna spännen och i storlek M. Sen har jag ett grönt koppel som är 3 meter. Och båda är från Speed Rabbit. Ja. När vi köpte många av de här som är från Speed Rabbit så heter de faktiskt Röstebuss då. Ja. Det är fortfarande samma. Sen har jag den här. Det är en bröstsele i storlek M. Den är från Nylund selar och den har jag fått av en människa. Ja, precis. Den har rosa snakerygg och så har den så här blå giraff och mockabas. Det är min enda sele med mockabas och min enda sele med snakerygg. Nej, det är inte alls min enda sele med snakerygg. Den här kommer på att också ha det. Men det hade jag glömt bort. Mm. I alla fall, ja. Jag har inte så många som har snake-rygg. Ja. Det är min enda sele som jag kan använda som har snake-rygg. Och Elise brukar använda den här. Silas kunde också ha den, men ja. Den är då från Nylund selar. Och sen har jag ett koppel som är rosa. Lite mer än 3 meter från mig. Sen har jag den här selen. Den är så, alltså jag, den är så söt. Jag älskar den. Det är en H-sele från Nylund selar som jag vunnit på en tävling. Och den kunde Silas ha. Men det är ju en H-sele så ingen av mina nu kan ju ha den. Men alltså han var så söt i den. Liksom. Alltså hans gråa färg passar så bra med så här babyfärger. Alltså. Ja. Den var jättefin på honom verkligen. Och till den så
Eller ja. Det här, båda mina, de här flätkopplarna passar jättebra till den. Ni ser, båda de här passar jättebra till den. Men i alla fall, det här är 3 meter, tror jag, från krokusens koppel. Sen har jag den här zebrasälen som är orange och svart. Och den här orange spännen. Den brukar jag på Simba, men jag använder nästan typ aldrig så här bogsälar längre. Och sen har den ett orange koppel som är 3,5 meter och båda från Speed Rabbit. Sen har jag den här, det är en H-sele från Nylund Selar som jag vunnit på en tävling, den också. Och den är storlek S och den är jättesnygg, men Teddy kan inte ha H-sele, den passar på honom i storleken och sånt. Den här är storlek S, men han kan tyvärr inte ha H-sele. Sen har jag ett koppel som är bara vanligt svart. Det är 3,5 meter från Speed Rabbit. Nu har jag inga koppel kvar att visa till de här andra, men ja. Sen har jag den här, det är en bröstsele i storlek S som man kan ha på bebisar. Det är så här kronor, ja. Och så är den svart och vit. Den har jag köpt på en loppis, så den är begagnad, men den är från början från Speed Rabbit. Storlek yes. S. Sen har jag en svart bogsele från Gnagarboden. Och ja, jag vill ha. Sen har jag ett svart koppel och om nu undrar varför det är reflexer på, så är det för att förut så, eller jag går fortfarande på promenader nu på hösten och vintern, men jag menar förut så satt jag dit den när jag och Malin typ gick jätteofta, eller jätteofta, ja. När det var mörkt så ja. Måste man synas. Och det här kopplet är från en djurbutik som heter Soarken och jag tror det är 5 meter. Mm. Det är väldigt långt, men sen har jag den här. Det här var min första sele, eller det är min första sele. Den har typ blivit så här äppel och morötter och rödbetor på sig. Så det var Silas första sele då. Silas var ju min första kanin. Det är en H-sele, jätteliten. Och sen så här ett koppel som typ är 1,20 eller något. Men ja, det är så här jätteroligt minne för att alltså, den är så. Och nu visar jag förresten bara en för att jag har. Det blir liksom jämnt nu om jag börjar visa en. Ja. Sen har jag en sele med hjärtan på, den är så här lila och lite gul och sen är den vit också. Och har svarta spännen och den är också från en loppis. Och den är i storlek SM, alltså så här, ja. Sen har jag ett svart koppel från Skogstorp Selar och koppel. Och det är 3,5 meter. Och jag har aldrig använt det här kopplet. Hon skulle ha med jävla Selar och koppel hit nu, så insåg hon att hon bara, åh, jag har ett svart koppel. Ja, för alltså jag trodde förut så när jag bad det här som var 5 meter så tänkte jag att jag måste köpa ett som var typ kortare för svarta koppel kan man använda till allt. Men jag har inte märkt det. Så nu blir jag glad. Det köpte hon på SM. Ja. Jag tar tillbaka det där att jag visar en och en för jag kom på att det gör jag ju inte. Men i alla fall. Jag gjorde det en gång men. Det här är en bogsele i storlek S från Gnagarboden. Den, ja alltså den här kan faktiskt Teddy ha. Fast det är en bogsele. Jag använder den inte jätteofta, men Teddy kan ha den. Den passar på honom och han liksom, ja, han kan ha den helt enkelt. Den är storlek S från Gnagarboden. Sen har jag en reflexväst. Fanny har en likadan, hon har inte med den. Mm. Men den är så här jätteliten, storlek XS. Så är det så här tassar och så är det reflex lite runt överallt. Och den, om det är så här, när man går på hösten på kvällen och det är mörkt och man går på vägen så är det bra att ha reflex. Men den enda som kunde ha den var Silas, så att jag har ju typ någon användning för den längre. Ja. Jag har dock inte testat den på Elise på mer än ett år. När jag testade på den här på henne första gången var hon liksom mindre än ett år. Hon var för stor, så hon kanske kan ha den nu, men jag vet inte. Silas hade den i alla fall. Och den är egentligen med ungefär en hund. Ja, men det är storlek XS, så den passar. Ja. Det här är min sista sele och den första jag köpte. Och det var när jag köpte Simba. Det är så här från djurbutiken bara. Som är svart och så är det så här vita kaniner och lite morötter och så står det baby bunny typ. Och den är jätteliten. Jag var jätteliten. Ja. Och kopplar väl typ 1,5 meter om ens det. 1,20. Så det är så här för bebisar. Sen mitt sista, det är bland annat den här som jag en gång gjorde. Den är, ja den är enligt Silas mått så ingen kan ju ha den nu för att ja, den är liksom exakt Silas mått. Man kan liksom inte ändra storlek. Jag gjorde den på syslöjden en gång faktiskt. Och den ser typ jätteklumpig ut. Men den är var inte klumpig på. Men jag använder den inte så ofta, men ibland. Den är typ ganska mjuk och den är lite så här stretchy. Så den var ändå ganska skön. Åh. Mm. Vad
kul att vara en kanin och få ha den här. Mm. Och sen min allra sista, men typ min näst första sele. Den är från Gnagarboden. Den är så snygg, jag älskar den. Den är så här grön med nitar och ja, det var Silas liksom första sele efter den där som var liksom efter den här. När han blev för liten för den. Nej, han blev för stor för den. Den är storlek M, men den gick sönder jättefort för att det ska ju vara sån här, vänta, en sån här pigg grejs, vänta, det syns ju inte. En sån här som man sätter in i så här, de här hålen när man sätter fast. Men den lossnar på det här bandet. Så att det finns inte här, så att den går inte att använda. Så det är synd, men den var jättefin. Det var alla våra selar och koppel. Vi satt i mitt badrum nu. Ja. Mitt hus. Eller inte mitt hus, men ni fattar där jag bor. För att det är typ ändå helt okej ljus här. Mm. Vi hade tänkt vara ute, men då skulle vi börja filma den för typ flera veckor sedan. Det är jättekallt. Och mörkt direkt typ. Och blåser och ja. Hoppas inte den här videon blev för lång och jobbig att titta på. Den är 44 minuter nu, men den går att klippa ner ganska mycket. Eller väldigt mycket faktiskt. Den kommer inte vara 44 minuter, men den kommer fortfarande vara lång. Så att ja, vi måste avsluta ganska snabbt nu. Mm. Men vi vill tacka för... 400 prenumeranter. Det är bra att prata där. Ja. Men ja, tack för 400 prenumeranter. Vi är jätteglada. Det är glada värsta. Ja. Ja. Och det här var vår näst mest förfrågade video. Vår allra mest är att ja, ni vill att jag ska storstäda kaningården igen. Men vi ska faktiskt storstäda Fannys kaningård. Jobba. I helgen kanske. Så att då filmar vi en video så får ni en sån. För ni skrev att ni vill ha en kaningård hos mig. Och men... sen när hon är städa så ska så vi göra det. Hon har för stökigt nu så vi kan inte göra det. Ja. Men hoppas ni tyckte om den här videon. Så syns vi nästa. Hej då. Hej då. Nu ska jag börja säga hej då. Mm. Hej då. Hej då. Och ska jag bara säga hej hej. Hej. Hej hej. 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 Idag ska vi... Sorry. Men... Ja, men... Ja, precis. Men... Eller vadå män? Strunt i alla mina män nu. Alla mina män, vad säger jag? Den har rosa så här snake rygg. Sen har jag ett svart koppel från... Jag tar om det där.